Matchen tog slut. Resultattavlan visade 30-28. OV var inte bäst när det gällde. Nej, för fan. Alltså det här var nog en av de sämsta matcherna vi gjort på hela säsongen. Att vi kan göra så här dålig match kan inte förstå. För mycket tankar på att ni var ju där nästan, i alla fall innan match. Ja, det tror jag säkert. Jag har en del med att göra. Det är svårt att inte tänka de tankarna. Ändå har vi pratat om det mycket och försökt att lägga det åt sidan. Men ja, det ligger nog mycket i det. En poäng i sista matchen hade räckt för att vinna serien och gå direkt upp i elitserien. Den skulle inhämtas i en hall där endast de närmast sörjande och ett gäng tappert tillresta OV-supportrar närvarade. De skulle bara få jubla och trumma ett tag i första halvleken, så länge det var jämnt. När misstagen avlöste varandra och man gav bort bollar ryckte Varta ifrån. OV-tränaren Ian Markofog hade en del att fundera på. En och annan reducering var inte tillräckligt. En paus och korrigeringar i teorin utfördes sen inte i praktiken. Det blev ännu sämre. Varta tilläts briljera och vinna enkelt. För OVs del betyder det att Skånela gick förbi och att en andra chans nu väntar i ett mycket ovisst och svårt kvalspel. Om man tänker tillbaka de senaste åren så det har varit lite tufft för de allsvenska lagen mot elitserielagen. Men just det här året så tror jag, eller känns det som att vi topp 4 lag i allsvenskan och har spelat och presterat jävligt bra. Så jag tror absolut vi kommer ha en bra chans. Det måste vara en otrolig besvikelse här nu. Ja, jag är inte ord för vad besviken jag och hållet är. Alltså, det finns inte ord som kan säga vi var så nära och så, ja, så får vi gå med om det. Det är katastrofalt.